Verde. Ah, ok, yeah. Ok, idag går vi igenom potenser. Ok? Ok. Innan jag går igenom potenser så jag ska gå igenom när vi repeterar addition. Till exempel 3 addera med 3, addera med 3, addera med 3. Man kan skriva den som multiplikation genom att skriva som 4 multiplicerar med 3. Fattar ni det? Ja. Okej, de andra? Ja. Precis. Så vi har 1, 2, 3, 4 stycken treor betyder det. Så man kan skriva det. Men om vi pratar om upprepande, nu kommer det ordet, multiplikation. När vi upprepar multiplikation istället, då har vi potenser. Då blir det så här. 3 upphöjt till 4. Okej? Så basen, den här trean heter bas. Och den här fyran heter exponent. Okej? Och så läser man den här. 3 upphöjt med 4. Så ni kan ändra trean där, ni kan ändra fyran. Fråga hittills? Nej, det är okej. Det är inga problem. Okej? Okay. Just nu det är inga problem. Nej. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Vad bra. Då går jag igenom på den som finns i... Ja, okej. Okay. Då går jag igenom några exempel. Så om jag säger 3 upphöjt till 2. Vad blir det? 3 gånger 9. 3 gånger 3. 3 gånger 3 eller 9. Okej. Vad bra. Om jag säger 16, skriv 16 i basen 2. Hur skulle man skriva det? Va? 16. En gång till. 32. 4 gånger 4. Nej, men det basen måste vara 2. Basen ska vara 2 och upphöjt ska vara 16. 8. 2 upphöjt med 8. Nej. Ska vi titta? 2 multiplicerar med 2, vad blir det då? 4. Okej, multiplicerar med 2. 8. Ah, det är 8. Multiplicerar med 2. 16. Så det är 2 upphöjt till? 16. 4. 4. 4. 3 upphöjt till? 4. Okej, okay, frågor hittills? Nej. Nej? Bra att det är inga frågor just nu. Okej, okay, så är det 0,2 upphöjt till 2. Vad blir det? 0,04. 0,04, därför det här 0,2, multiplicerar med 0,2, betyder att det är 4 där egentligen. 2 gånger 2 är ju 4, men vi har 2 decimaler, så vi måste ha 2 decimaler. Okej? Okay. 0,04. 0,04. Okej. Okay. Då har vi 10 multiplicerat med 0,04.
fyra upphöjt till två. Det är 10 gånger 0,4 gånger 0,4. Precis, så blir det 10 multiplicerat med 0,4 multiplicerat med 0,4. Mm. Vad blir det? Vad blir det? 1,6, nej. Det blir 1,6, alltså 10 multiplicerat med 0,6. Då blir det 1,6. Okej. Okay. Mm. 2/5, alltså bråktal upphöjt till 2. Vad betyder det? Betyder så här att ni har 2/5 multiplicerat med 2/5. Så blir det 4/25. Hänger ni med? Ja. Mm. Eller man kan göra så direkt där. 2 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. Så man kan skriva så här. 2 upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. När de är i parentes. Okay? Nu kommer det parenteserna som du sa innan. Al-Sharif. Inte okay. Al-Sharif, bara Sharif. Al-Sharif bara. Jag hade en elev som heter Al-Sharif förra gången, så det är därför okay. Att jag... Men nu är Sharif bara. Okej, okay. Men om jag har den här då? Ja, det blir minus 2 gånger 2. Mm. Nu ser ni att det är i parentes. 2 minus blir plus. Så blir det negativ 2 multiplicerat med negativ 2 multiplicerat med negativ 2. Så blir det negativ 8. Precis. Men den här då? Nej. Samma sak. Minus 4. Mm-hmm. Negativ 4. Okej. Okay. Den här då? Bara 4. Det är också minus negativ 4. 4. Ja, vad är skillnaden tror ni mellan dessa två? Det är inga skillnader. Parentes. Parentesen, jättebra. Ja. Jättebra. Det betyder den där parentesen ingår negativ. Den här första betyder så här. Negativ 2 multiplicerat med 2. Är ni med? Den andra betyder negativ 2 multiplicerat med negativ 2. Den där är skillnaden. Okej. Okay. Så den första är negativ 4, men den andra är 4. Det är många elever som blir förvirrade på detta. Så kom ihåg det, att jag har gått igenom det. Okej, vad hände om vi har såna här olika? 2 upphöjt till 4, subtraherar med 2 upphöjt till 3. Det blir 2 upphöjt 1. Mm. Ja. Minus 4. Mm-hmm. Vad tror ni? Okej. Om. 8 gånger 6. 8 minus 6. 8 minus 6. Jag tror det är 16, va? Minus 8. Ah. Minus 8, det blir minus 4. Nej, minus, inte 4. Varför blev det 16? Varför blev det 16? 2 upphöjt till 4, det blir 16. Nej, det är inte 2 gånger 4.
Nej, jag menar 2 × 2 × 2 × 2. Jättebra. Inte 2 × 4. Två multiplicera med sig själv 4 gånger kan man säga. Ja, 4 gånger. Ja, okej. Så det här är 4. Vad hände med den här? Det blir 11 − 3 × 11 − 3. Okej, vad bra. Så har vi 9. Nej, är det 9? Nej, 8 va? 8 multiplicerar med 8. Vad blir det? 64. Okej. Det är jättebra den där. Vad heter den nu då? Vad jag skulle... Okej. Här, den här. Jag ska skriva samma sak här. 2 upphöjt till 4 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Hur skulle ni räkna den? 16 × 8. Ja, precis. Då multiplicerar man den med 16. Eller man skriver så här. 2, 4 gånger. Multiplicerar med 2. 3 gånger. Så ser ni att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så har vi 2 upphöjt till. 7. 7. Så när man multiplicerar, man adderar de där uppe. Exponenterna. Fattar ni? Men om man adderar eller subtraherar. Okej. Okay, jag repeterar. När vi multiplicerar, man kan bara addera de som är uppe. Alltså exponenterna. Därför om jag skulle skriva den här så blir det den här. Eller hur? Om jag skulle skriva. Om jag skulle skriva 2 upphöjt till 3. Då är det den här som gäller. Men om jag skulle titta på den upprepade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det blir 2 upphöjt till 7. Okej. Okay. Så man ska inte tänka på 2:an alls utan man ska ta alltså 4:an och 3:an. Precis, så länge de har samma bas. Ja. Ja. Men gäller inte när det är addition och subtraktion. I addition och subtraktion måste ni addera eller måste ni multiplicera först och sen addera och sen subtrahera. Som vi har gjort här. 16 subtraherar med 8. Okej. Då går jag vidare. Därför jag tror vi slutar snart va? Vi har prioriteringsregel. Okej. För att komma med prioriteringsregel. För att kunna. Det här är regel. Det betyder att ni måste följa den här. Så det första ni måste göra är parenteser. Andra är potenser. Tredje är multiplikation och division. Fjärde är addition och subtraktion. Så om ni ser allihopa dessa på en och samma ställe, ni måste följa den här prioriteringsregeln. Till exempel,
Till exempel den där. Okay, enligt prioriteringsregel, var vi ska börja? Vi ska börja med de som är på parentesen. Vi börjar med parentesen. Så 11 minus 5 är? 6. Minus 6. Nej, det är inte minus 6. Det är bara 6. Ja, 6 plus 2. 6 upphöjt till 2. Och sen, vad ska vi ändra sen? 36 blir det. Då skriver vi 36 här under. Då har vi gjort redan parentesen. Och sen, vad ska vi göra sen? Vi hämtar minustecken först. Det kan vi inte göra. Vad säger den tredje? Vi måste ha multiplikation eller division. Så vi måste göra den här först. Vad blir det svaret där? Det blir 6 också. Det blir 6 också. Så där har vi den. Minus 20 där. Så har vi minus 20 plus 6. Vad blir det svaret nu då? Okej. 36 minus 20. Det blir 16. Och plus 6 det blir 22. Det är 22. Nu börjar det bli svårt, va? Vad är det svårt? Det tar tid, ja. Det är därför att ni har någonting. Ja, lite. Ja, det är lite svårt den där faktiskt. Det är inte så lätt den där. Men ni har frågor i er bok som ni kan träna. Och den som jag gav er också. Det finns jättemånga som ni kan träna där. För prioriteringsregel. Men kom ihåg att ni måste följa den här reglerna. Annars svaret blir fel. Okay? Jag brukar säga att det blir fängelse. Nej, skojar. Vilka sidor och uppgifter? Ja, sidorna denna vecka. Eller denna vecka. Denna helgen. Sidan 62 till 67. Uppgifterna. 34 till 63. Den är den som ni ska göra tills på måndag. Yes. Så ni har idag och några dagar. Så jag förväntar att på måndag ni har frågor. Det här, den här är lite ny kanske. Ni har inte gått igenom den här innan. Så kanske ni behöver verkligen fatta den här. Okay. Nick, tyvärr, jag kan inte jobba på helgen för att jag jobbar. Ja, det kan du jobba. Nej, men jag menar, jag kan inte jobba med matte därför att jag jobbar 12 timmar varje dag.